Elle va se gotta, e mattet a röd, eller elle va se gosjö för mattet B ser vux. Som ni ser här, jag ska läsa uppgiften. Jasmine köpte 4 godispåsar till sina 3 barn. Varje påse innehåller 18 godisbitar. Hur många bitar får varje barn som de delar lika? Om de delar lika, förlåt. Så ser ni 4 alternativ här. A berättar till dig att det finns 4 godispåsar och det finns 3 barn. Och sen dividerar med 18. Det var lite konstigt. B berättar till oss att det finns 4 godispåsar men innehåller 18 bitar. Och sen hon har 3 barn så dividerar de med 3. Det blir lika. Det är den här redan. Du behöver inte ens tänka på C och D, men jag ska berätta C och D. 4 godispåsar, 18 varje påse och sen ja, köpte 3 stycken. Så ja, det måste vara 12 påsar istället. Här är det ja, 18 stycken bitar, 18 bitar, köpte 3 stycken sådana. Och sen är det där med 4, det är helt ja, omöjligt att tänka på då, vad man tänker på den här. Men det här är B. Alternativ B är det bästa. Alternativ. Eller det rätta. Och för att räkna den så antingen ni multiplicerar 4 och 18. 36, 72 dividerar med 3. Så 72. Vi där med 3 är 24. Ni behöver inte använda min räknare med den. Därför att ni kan också dividera 18 med 3. Det kan man göra också. Men jag ska inte tänka på. Men det bästa är att ni ska multiplicera först 4 och 18. Och sedan dividerar ni med 3. Ja, jag gespade. Förlåt. Ja. Yeah.